Jag tyckte det var lite konstigt med läktaren här. Ja, den var lite läskig. Det var en väldigt vacker häst. Lite spänt men vacker. Ja. Håller vi tummarna för att inte göra lite piruetter i galoppen här. Kasta sig in och höra eller något. Nej. Hon rider bara fram henne lite åt mig, så hon ska vara lite lugnare så jag klarar av att rida.